Ja, då allihopa. Då är alltid dags för den första lottdragningen i Komplets Recycle-tävling. Vi kommer på scen alldeles strax här. Så för alla er som har varit grymma, samlat 24 burkar och gått till kioskerna, lämnat dem och tagit emot en biljett, eller rättare sagt en lott, så kommer alltså nu...